Felen bara väntar på att hittas och åtgärdas. Bosch Easytronic 2.0 online gör felsökningen snabbare och enklare. Guidar dig steg för steg så att du kan hitta orsaken och lösningen. Den komponentbaserade databasen har skapats av Boschs experter och kopplar även samman den exakta inspektionsprocessen, det schematiska diagrammet och målvärdena för fordonskomponenter. Inspektionsprocessen innehåller en mätfunktion som omedelbart indikerar om det aktuella värdet matchar målvärdet. Testa felsökningsfunktionen på Easytronic 2.0 online själv och upptäck kända fel på nolltid.